Yes, nu står jag här med Björne. Och vi har haft kontakt här sen, det är ju säkert sen ett halvt år tillbaka. Ja, det är det. Du skrev ett brev till mig. Ja. Från Karlskoga. Från Karlskoga. Anstalten, ja precis. Ja. Så du satt inlåst där? Ja, jag fick 2 år, 2 månader för grovt vapenbrott. Ja. Och grovt våldrätt och personskada. Ja, precis. Men du vet, sen dök en bok upp. Ja, den dök upp precis i ögonvrån nere i biblioteket på Karlskoga biblioteket. Och när jag tittade på den och läste just Vem kan lagen ta sig själv? Så slog det ganska hårt. Den träffade mig ganska hårt. Och när jag väl hade läst den både för första och andra gången så tänkte jag att jag måste skriva till er. Ja. Och det gjorde jag. Ja, precis. Och jag svarade. Och här står vi idag, nu har vi precis döpt dig. Jajamän. Det är fantastiskt. Ja. Ja, så att då, det är så att Gud kan ju lagen ta sig själv. Och det är härligt också att träffa dig så här i real life. Mm. Gör det är fantastiskt. Detsamma. Yes, det är fortsättning följer. Yes. Is it to be continued? To be continued. Så här kan ni se dopet som kommer här då. To be continued. Yeah! Han är Jesus. Han är också en son som har förbund med dig. Du är döpt. Död och begravning. Uppstånden med dig. Jag tackar dig för friheten. Full frihet. Alla områden i hans liv är det. Allt den himmelska världens andel syns till honom. Att han är förlåten. Frälst fri förlåten. Upprättad. För det du gjort Jesus. Han får liv och läkedom med dig också. I axlarna. I Jesu namn. Fullständig hälsa. I Jesu namn. Tack för att du hotar. Gör det just nu. I Jesu namn. Vill du ta emot dig igen igen då? Ja. Bra. Du får fortsätta. Kom igen då. Fortsätt. Kora marschi karabai. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus.